Vi ska nu prata om funktioner i JavaScript och kan berätta som så än så länge i alla fall att funktioner beter sig på ganska likartat sätt i JavaScript som de gör i flesta andra programspråk som ni har eller kommer att stöta på. Vad är då en funktion? Vi kan se det på det här sättet att en funktion, den är en mindre programmodul som löser en specifik uppgift. Och det där är ganska välformulerat om jag får säga det själv. En funktion är en mindre programmodul. Det innebär alltså att vi delar in programmet som ska göras i moduler och se till att de här modulerna är ganska så små av sig. Den ska lösa en specifik uppgift och det där är också en bra grej. Om man ser till att varje funktion som man har just gör det, att varje funktion löser just en specifik uppgift, så får man många fördelar. Vi kommer till det alldeles strax. Så se till att funktionerna som ni använder er av, att de är just mindre programmoduler och att de löser just en specifik uppgift. Om man använder funktionerna för att lösa just specifika uppgifter så kan man nämligen återanvända det här, men vi kommer till det senare. Man använder de här små modulerna, de här små byggstenar för att koppla ihop och till slut bygga upp ett helt program med. Vi kan se en funktion som någon form av svart låda och den här svarta lådan ger vi någon indata och utifrån den här indatan så genererar den svarta lådan någon viss utdata. En bra sak att komma ihåg är att en funktion ska alltid göra samma sak. Och om man ger en funktion en viss indata så ska alltid samma utdata komma utifrån funktionen. Vi ska veta vad som kommer ur funktionen när vi använder dem. Om vi tar och trycker på gaspedalen på bilen till exempel så förväntar vi oss att hastigheten ska öka, inte det att stereon ska hoppa till en annan kanal eller sådär. Vi förväntar oss att samma sak händer varje gång som vi använder just den här funktionen. Det finns många fördelar med att använda sig av funktioner. Faktum är att det finns så många fördelar att det blir nästan ohållbart att inte använda sig av funktioner. Om man använder sig av funktioner när man bygger upp sina program så får du små avgränsade moduler. Du får program som är välstrukturerade, lätta att läsa och så vidare. Det blir mycket lättare att testa ett program som är byggt med hjälp av funktioner på grund av att du kan alltid plocka ut modul för modul och kolla så att varje modul fungerar. Felsökning, underhåll, det finns massa saker som blir mycket, mycket enklare om man använder sig av funktioner. Utöver detta så får vi alltså möjligheten att kunna återanvända kod också. Om ni märker efter ett tag att det finns vissa saker som verkar återkomma, det är vissa funktioner som ni verkar använda på varje webbsida som ni skapar, om det nu är det ni gör. Man kommer dock märka ganska snart att vissa saker utför man väldigt ofta. En bra väg att gå då är att samla på sig funktionalitet som man använder ofta och bygga upp sitt egna programbibliotek med kod. När du behöver använda en viss kodsnutt så tar du bara och kopierar den ifrån ditt egna lilla bibliotek och applicerar. Observera att nu kan man bara göra det här om man, som vi sa tidigare, skriver mot programmoduler som löser en specifik uppgift. Ytterligare en sak som vi får med hjälp av funktioner är något som kallas för kontraktsprogrammering eller programming by contract som det heter på engelska. Modularitet i ett program är ganska viktigt. Om vi tänker oss programmet till vänster här så har vi då skrivit det här programmet utan funktioner. Felsökning, underhåll, testning och så vidare blir väldigt komplicerat när vi har en sån här stor klump med kod. Om vi å andra sidan ser till att göra funktioner av den här klumpen med kod så får vi då mycket mindre och snyggare programmoduler som vi kan använda oss av istället.
Och det ordet där är lite ledordet för dagen, moduler. Vi försöker oss göra moduler av våra program. Kontraktsprogrammering, ja. Man använder kontraktsprogrammering eller programming by contract för att så att säga skapa ett kontrakt mellan beställaren och leverantören. Två olika vägar finns det här att gå, och vad det gäller kontraktsprogrammering i stort så handlar kontraktsprogrammering om var någonstans lägger vi felhanteringen. Låt oss säga att vi i första alternativet lägger först, i alternativet så tar vi först och kontrollerar datan. Om vi vill be någon leverantör, det vill säga be någon funktion att utföra något åt oss, så kan vi som beställare kontrollera att det är korrekt data. Och därefter skickar vi datan till funktionen som gör sin grej och returnerar ett svar. Här har vi lagt felkontrollen hos beställaren, så leverantören, eller rättare sagt funktionen som utför det hela, behöver inte bry sig om att kontrollera datan efter fel. Låt oss säga ett exempel. Låt oss säga att vi använder JavaScripts inbyggda funktion för att räkna ut roten ur någonting. Jag kan ge roten ur-funktionen som är skriven av JavaScript-programmerarna. Jag kan ge roten ur-funktionen till exempel en 4, vilket är ett legitimt värde, och då kommer den att resultera i roten ur 4. 2 kommer jag få som resultat. Jag kan, om jag är otrevlig, ge roten ur-funktionen istället en sträng, hejsan hoppsan till exempel. Om jag ger roten ur-funktionen en sån här sträng, så gäller det att vi använder oss av alternativ 2, där leverantören, det vill säga funktionen i sig, alltså roten ur-funktionen, att det är roten ur-funktionen som kontrollerar datan efter eventuella fel. Exakt där vi har skillnaden mellan alternativ 1 och 2, kontraktsprogrammering. I det första fallet så förväntar sig funktionen som ska utföra något att den indata som kommer till funktionen är felkontrollerad. Det enda som kommer till funktionen är korrekta värden, så att säga. I det andra alternativet så förväntar vi oss att leverantören hanterar allt vad felkontroller heter. Vi kan ge leverantören vilken typ av data som helst och förväntar oss att leverantören har felkontrollen och kan se till att leverera eventuella felmeddelanden om det var tokig data som kom in, eller leverera ett svar om det var korrekt data som kom in. Observera nu att alternativ 1 eller 2, ja, det finns inget av dem här som är rätt och inget som är fel. Det här är helt enkelt vilket kontrakt du som beställare och funktionen som leverantör sätter upp sinsemellan. I det ena fallet kanske man vill att ha en funktion som jag kan ge vad som helst, och i det andra fallet så kanske vi förväntar oss att ha en funktion som behöver liksom slippa det här med felkontroller utan bara opererar på korrekt data, så att säga. Det här var en liten parentes i sammanhanget, men jag tycker att det är bra att känna till det här med programming by contract, att du som beställare och leverantör kan sätta upp kontrakt på ett par olika ställen, och kontrakterna handlar då alltså om vem är det som gör felkontrollerna. Det kan väl nämnas att i JavaScript-världen så är det normalt sett alternativ 2 som används. Jag kan ge en av JavaScripts native-objekt vilken data som helst, och native-objektet innehåller allt vad felkontroll heter. Att använda sig av funktioner, det vill säga att få funktionen att göra sin grej eller exekvera vad vi nu säger, är väldigt enkelt. Här i den blå rutan så ser vi ett exempel på hur det kan fungera. Först har jag en funktion, och i JavaScript skriver jag function, mellanslag, namnet på funktionen, och därefter kommer en kommaseparerad lista med indata-argument.
Följt av där finns det inom måsvingar ett block som berättar vad det är för kod som löser själva uppgiften. Jag anropar den här funktionen genom att helt enkelt ange funktionens namn och eventuella indata till funktionen. På det sättet skriver vi funktioner i JavaScript och det sättet skriver man funktioner i de flesta programspråk faktiskt. Så det här var en liten introduktion till området funktioner.